Det här är Mantje Pant. Det är en hybridbyxa i rak passform som utgörs av tre olika material för att uppnå maximal komfort. Unikt för Mantje är de långa, stora vattentäta panelerna på framsidan som gör att du kan röra dig i fuktig terräng utan att bli blöt. Ovandelen och grenkilen utgörs av en återvunnen nylon som är en stretch för att ge ökad rörelsefrihet och gör så att den sitter riktigt bra på kroppen. Resten av byxan utgörs av Lundhags polyester bomullsmix som består av återvunna och ekologiska fibrer. Den är både slitstark och snabbtorkande. Förutom justerbar midja så har den rymliga handfickor och lårfickor. Den har långa ventilationsdragkedjor så du lätt kan öppna upp under varmare dagar eller vid krävande aktivitet. Bensluten är förstärkta av Kjöller Keprotec. Och du har en knappstängning som gör att den sitter perfekt runt din känga. Och även en krok i framkant som gör att när du fäster den så sitter byxan bra på plats.